Jag kommer inte ihåg vilket skåp det var vi hade den där. Det måste vara mitten. Det, mitten. Mm. Lite otäckt. Han ska upp alltså. Och det där med nytt han skapat som barn. En gång till. Var det lagerblad? I mitten? Ja. Jag tror det. Ser du den? Du har något ner bakom. Nej då. Den ligger där. Där, bra! Du kille! Där var den! Var det inte var? Ja, det var en markering faktiskt. Rikt bra där. Den planen. Ja. Rikt bra. Bra. Ja, snyggt.